Riktig AI-frossa på börserna i USA, men framförallt i Asien. Men Stockholm står emot. Och Storytel har kommit med rapporten nu på morgonen, så varmt välkomna till Börsfrukost. Det är tisdag, det är den 28 juli. Teknikoro på Nasdaq på Wall Street övergick i en riktig techfrossa senare i Asien. En hel del stora rörelser där som vi kan förklara med vad då? Dels cirkulär oro över att Nvidia köper saker från sina kunder. Ja, de finansierar sina kunders tillväxt precis. Kinesisk som statligt stödda investeringar för att utmana ASML. Att Kospi var ner, alltså sydkoreanska indexet, vi pratat mycket om, var ner 10,1% efter att ha handelsstoppats. SK Hynix som vi också pratat mycket om var ner 13%, Samsung Electronics 12%. Även japanska Nikkei var ner över 4%, lägsta nivån sedan i mitten av maj. Kioxia Holdings är ett minnesbolag jag tittat lite närmare på under morgonen, var ner 18% och är nu ner 60% från sin peak i juni. Många svaga aktier. Jag tog faktiskt fram en bild på det här Bloomberg tog fram en bild på det här cirkelarrangemanget som vi pratat så mycket om, att Nvidia alltså finansierar OpenAI som köper saker. Det låter som en potentiellt rörig bild. Nvidia, det är en potentiellt rörig bild. Stora bolag, rörelser fram och tillbaka som liksom har återkommit som en AI-capex-oro. Ja. Alltså, idag kan man nästan känna att det är lite skönt som Stockholms börsbevakare att vi inte har haft den här typen av koncentrerade uppgångar i vissa bolag. Jag läste någonting om att ASML, den står för 2/3 av Eurostock 50-uppgången i år. Så att när den rör på sig, då rör indexet också, kan man säga. Och den verkar röra sig efter rapportering om att ett bolag i Shanghai, vi vet inte vad det heter, har börjat göra samma typ av litografiredskap som ASML haft. En unik position inom, därav oroskomponenten för kinesisk priskonkurrens. Ja. Vi kan väl nämna att oljan också backade 13% efter nya uppgifter från Donald Trump, inte verifierade från Iran, tvärtom, men ändå uppgifter om att samtal pågår. Kanske blir det än en gång ett fredsbesked därifrån. Ja. Flera rapporter i flödet. Ska vi börja med Storytel som vi ska återkomma till? Ja, Storytel har kommit in nu på morgonen och man rapporterar ett resultat som är lite bättre på båda punkterna, skulle jag säga. På EBIT-nivå gör man 118 miljoner kronor, det är 11% bättre än Pinpoint-estimaten. Man omsatte 1,070 miljoner, vilket var 5% bättre. Så att jag skulle säga att det är en stabil rapport och man höjer faktiskt helårsprognosen. Men vi ska prata lite med Stefan Wård som representerar bolaget här efter börsens öppning. Förstås en kär vän och finanschef i bolaget med oss på länk alldeles strax. Flera rapporter från vida världen. Unilever kom in starkt precis nu på morgonen. Stark volymdriven tillväxt. Fernando Fernandes, som vd:n heter, säger att det här är det bästa volymkvartalet på över ett decennium. Man höjer sina prognoser. I motsatt riktning går Mercedes-Benz som sänker sina prognoser. Och så har brittiska Barclays rapporterat starkt. Det verkar vara trading och investmentbanksverksamhet som gör den banken på samma sätt som vi sett från många sektorkollegor tidigare. Ja. Vi måste väl lämna stora lyxkonglomeratet LVMH också, som har rapporterat ett nettoresultat på 5,7, vilket var lite sämre än de förväntade 6,2. Omsättningen kom dock i linje med förväntan och det var väl klockor och smycken som stod ut lite på försäljningstillväxtdelen, men det här med läder och mode som är deras stora del växte bara med 1%. Man skulle kunna se det som ett solitt och stabilt kvartal trots geopolitik och besvärande ekonomi. Det är den bild Bernard Arnault själv ger. Vi pratade om ägarbilden med Dior som holdingbolag igår. Dior som modemärke, alltså inom LVMH, är en glädjepunkt. Dior Couture lyfts fram som en av de starkare drivkrafterna inom det här modesegmentet som Martin pratade om. Ledningen beskriver en sekventiell acceleration tack vare Jonathan Anderson, pojken som ska revolutionera det här segmentet inom LVMH. Trevligt med vändning. LVMH är lite av en
Nyckelspelare förstås inom lyx. Vi får Kering och Hermes den här veckan också, så flera sektorkollegor att följa, hålla koll på. Nu har klockan slagit 9. Precis, är vi vid börsöppningen och jag tänkte vi skulle hålla koll på lite olika saker här. Dessutom så har då Lundin Gold hittat lite extra guld i sina gruvor och Essity har fått en sänkt rekommendation, så då ska vi också ha lite koll på. När börsen öppnar så är det så att Stockholmsbörsen öppnar ganska mycket kring nollan. Ett styrketecken får man väl säga. Ganska blandat bland storbolagen i färgkuberna uppe till höger på den här skärmen också. Vi har inte fått något avslut riktigt än i Storytel, men det ser ut att öppna nästan 10% upp. Essity backar lite på den här sänkta rekommendationen. Och man kan väl ha koll på lite, både Atlas Copco och Munters backar lite här i öppningen. Och det är väl såna här bolag som har haft en väldigt framfart i den här kölvattnet av AI. Som när AI-investeringar och den typen av bolag backar i USA och Asien, så kanske det sprider sig lite här, att de får en släng av sleven också, vilket vi kan se här. Du hade spanat någonting på Scandinavian Tobacco. Jag la in Scandinavian Tobacco, noterat i Köpenhamn på listan efter att Deutsche Bank satt köp på den aktien som var upp nästan 6% i den tidiga handeln. Så en riktig rökare, om ordvitsen ursäktas för det här tobakskopplade bolaget. I Stockholmsbörsens mest omsatta topplista hittar vi AstraZeneca som backar 2,5%, rapporterade igår. Jag antar att analysförändringsrekommendationer har satt sin prägel på handeln där. Vi hittar också Sandvik som backar 1%, medan H&M är en av vinnarna tillsammans med Saab bland de allra mest omsatta aktierna. Stockholmsbörsen precis över nollan, Köpenhamnsbörsen precis under. Ändå hyggligt motståndskraftigt, som vi varit inne på flera gånger med den här typen av rörelser. Intressant. Då tror jag att vi har Stefan Wård med oss här i sändningen som kan prata lite mer om Storytels rapport. Vi har ju bara dragit de övergripande siffrorna i kvartalet, vilket ser ut att vara lite bättre än väntat. Men välkommen Stefan, och berätta gärna lite mer om kvartalet som har gått. Ja, tack. Ja, men vi är väldigt nöjda med det här kvartalet. Vi rapporterar en stark topline-utveckling, nära 13% i konstant valuta. Fortsätter att expandera marginalen, så är riktigt bra tillväxt. EBITDA upp 27% year-on-year. Marginal i kvartalet 19,2% och 19,8% på rullande 12. Så att det känns som en solid leverans av Storytel i kvartalet. Kan du berätta lite om dynamiken kring de olika marknaderna och var ni har liksom höjt priserna och hur det har tagits emot? Ja, men prishöjningarna tas emot utan att ha någon direkt stor påverkan på vår churn, framförallt i Norden, där man ser att vi har fått lite högre prispunkt och där fortsätter vi att växa kundbasen. Det är inte jättestark tillväxt i NetAds, men den är ändå solid, tycker vi, för en marknadsledare, så det tas emot väl. I Europa är ju där vi verkligen växer starkt i streamingaffären och där har vi en ganska flat ARPU. Så vad man kan säga är att priserna är antingen stabila eller ökande i lokal valuta i lokala marknader. Sen är ju gruppen som helhet, så är det här i första kvartalet och vi har en större kundbas utanför Norden än i Norden, och det har ju en viss dämpande påverkan på ARPU-nivån. ARPU-utvecklingen då vi har högre genomsnittspriser i Norden. Är det för att det är nya kunder som man måste ge rabatter och locka in med lägre snittpriser tillfälligt, eller är det en mer permanent dynamik som man är på väg in i? Nej, men på grupp-ARPU är det permanent dynamik. Vi kommer fortsätta att växa starkare utanför Norden, och där har vi lägre genomsnittlig intäkt per kund. Så att det är den bilden man ser som en dämpande effekt. Men om du tittar på de lokala marknaderna utanför Norden, så är det en stabil eller positiv utveckling på priserna i respektive marknad. Så att vi har inte någon prispress i dagsläget. Jag såg att det var lite högre tillväxttakt ändå i publishing-delen. Är det här Spotify-avtalet, hamnar intäkterna i den delen eller hamnar det i streamingdelen? Intäkterna, eller avtalet som vi har med Spotify, gäller ju innehåll, så det går i publishing-benet. Det är att de kan använda vårt innehåll i sin tjänst.
Precis som Bonnier kan använda, eller BookBeat kan använda vårt innehåll i den tjänsten, eller Nextory kan använda vårt innehåll i sin tjänst. Det är ett likadant avtal där, så det går i publishing. Och sen i publishing så har vi även gjort Overamstel-förvärvet i kvartalet. Kanske kan återkomma till det förvärvet, men en mer grundläggande fråga. Det finns ju ett narrativ om att Spotify och de konkurrenter du nämnde ska ta död på er. Samtidigt redovisar ni ett väldigt starkt kvartal. Kan du resonera kort om Spotify-döden och dess hittills frånvaro i alla fall? Ja, nej, vi tror inte att Spotify eller någon annan tar död på oss, utan tycker att vår affär utvecklas väldigt väl, och man ser det i vår kundbas som fortsätter att växa och vår churn som ligger väldigt låg. Då. Så vi har ju mer än hälften av vår kundbas har varit med i Norden, har varit med oss längre än 5 år, så att det är en väldigt bra kvalitet i den. Och vi har ett starkt erbjudande av vad vi anser vara den ledande ljudbokstjänsten, så vi står oss mycket väl i konkurrens mot andra, och konkurrensbilden har varit tufft under ett antal år, och vi har lyckats väl i den marknaden. Så vi är konfidenta i att vi har ett väldigt bra erbjudande och att vår innehållsdrivna strategi är rätt väg framåt. Ni höjer lite prognosen för helåret, och ni nämner även att det här Overamstel är med i den liksom, beräkningen av hur mycket står förvärvet för och hur mycket står egentligen bättre utveckling i verksamheten för? Ja, men det är ganska jämnt fördelat skulle jag säga, men helt klart är att vår organiska utveckling är riktigt stark i första halvåret. Det syns i marginalutväxlingen, så även om vi hade haft pure organic så hade det motiverat en höjning av guidningen, eftersom den har utvecklats starkt under året. Ja. Det pratas ganska mycket om olika AI-initiativ och olika nya typer av tjänster inom Storytel. Kan du berätta lite om dem, och liksom, är det någonting som påverkar och som där ni kan se som hindrar och som förminskar churn redan nu, eller som ökar intäkterna på något sätt? Ja, vi är väldigt AI-drivna i vår produkt och user experience och utveckling av tjänsten, och vi lanserar ju Genie bland annat som är en riktigt stark bidragare till användarupplevelsen, och det där ska man förvänta sig att vi kommer fortsätta och lägga stor vikt vid. Det är så vi särskiljer oss mycket mot konkurrenter, att vi har en starkare användarupplevelse. Men vi använder även produktutveckling inom publishing-sidan, så att författarna får en bättre upplevelse att samarbeta med oss också. Och det syns genom vår lansering av Storytel Pulse i kvartalet. Så att det är en intensiv utvecklingsagenda, mycket AI-drivet i den. Det har skett under det senaste året och kommer fortsätta i hög takt framåt. Jag tänker, ni gör ju lite undersökningar och tittar på såklart användarmönster och så här. Jag skulle bara generellt sett vilja förstå, vi har ju Acast i Sverige som är väldigt duktiga på liksom poddar, vi har Spotify på musik, vi har er på ljudbok, och så har vi liksom de här stora streamingtjänsterna. Var ser du trenderna? Liksom? Vad spenderar folk sin tid på? Vilka är det som ökar mest av den här typen av användning av vår liksom begränsade tid? Svårt att säga. Jag skulle väl säga att inom ljudböcker så ser man ju att det är en kontinuerlig tillväxt i andelen av befolkningen som använder ljudböcker. Det är fler idag än vad det var för några år sedan, och om det går ännu längre bara. Så att det finns liksom en utveckling i beteendet där. Sen ser man de som är stora bokläsare. De ser väldigt stort värde i en tjänst som en unlimited streaming-erbjudande där du har obegränsad access. Det har blivit en väldigt bra uptake på det. Så det är 2 drivkrafter. Det ena är liksom att de som redan är kunder, att de använder och lyssnar mer. Men framförallt så handlar det ju om att bredda andelen av en befolkning som konsumerar böcker via ljudboksformatet då. Och det är 2 parallella trender tycker jag. Sen hur det står sig mot om folk lyssnar mer eller mindre på musik eller ser mer eller mindre på film, det har jag liksom inte lagt så där jättemycket tid på, utan vi är mer fokuserade på att se hur ser användandet ut just när det kommer till ljudböcker.
Men vi ser att det finns en tydlig andel av populationen som är bokläsare och som har varit, det är ingen nytt fenomen utan böcker har konsumerats under lång tid. Den andelen är stabil och ökande. Och det är väl någonting som vi tror kommer fortsätta framåt. Så att det gäller att ha ett starkt erbjudande och bra upplevelse, så kommer man kunna attrahera den typen av beteende till en tjänst som våra. Stefan, jättestort tack för att du var med i programmet och kunde ge lite mera ljus över rapporten som ser bra ut, och aktien är som sagt upp 9% på börsen, så ni får lite betalt för den kan man säga på en dag där börsen är oförändrad. Tack för att du var med. Får man sticka in en... jag ville bara fråga. Jag noterar istället för att fråga Stefan att Pareto, som var Stefans tidigare arbetsgivare, varit skeptiska till Storytel. Stefan vårdade själv en köprek på Storytel länge. Hans efterträdare var mer skeptiska. Idag ser det ju faktiskt ut som att Stefan Wård och Storytel, optimisterna, går vinnande ur den striden. AstraZeneca hittar vi däremot i botten på de mest omsatta aktierna i Stockholmsbörsen, ner 2%, rapporterade igår. Annars är det en Stockholmsbörs som fortsätter balansera kring nollan. Ja, det får man väl säga är en väldigt stabil utveckling när man tittar på hur det såg ut i Asien, eller att terminerna är också ner en del i USA. Men det har ju varit väldigt tråkigt att vi inte haft den här typen av fantastiska bolag och fantastiska uppgångar. Men en dag som idag så kanske man kan ändå tycka att det är lite skönt. Skönt är det, men ännu skönare är det att veta att Börslunch är tillbaka i EFN-rutan 11:45. Vad blir det fokus på då? Då har vi Lars Frick här från Aktiespararna och vi ska prata lite hälsovårdsbolag skulle jag tippa på, lite medicinteknik och lite andra spaningar från rapportperioden. Så det får ni inte missa. 11:45. Och sen fortsätter rapportperioden i USA förstås. Vi har Coca-Cola, Ford och UPS på rapportkalendern. Vi har sedan Microsoft och Meta imorgon onsdag på kvällen, Electrolux och Hexagon här i Stockholm. Mycket att följa och det gör man bäst på efn.se eller i din app. Tack för att ni tittat. Vi ses snart igen. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.